På Metsä Board i Husum, en av de största pappersanläggningarna i Sverige, rustar man för framtiden genom stora ombyggnationer och omfattande översyn av anläggningen. Vi på Force Technology finns med som kvalitetsansvariga genom hela revisionen för att säkra person- och driftsäkerhet och att man uppfyller kraven på Arbetsmiljöverkets föreskrifter. Jag jobbar här sedan 2000-talet. Ser det mer att 2005 börjar med besiktning. Jag har varit anläggningsansvarig sedan 2009. Bakom mig så har vi stora solapannan som just nu genomgår en av de största renoveringarna. I den här revisionen så ingår ju våran roll då. Det är ju då både besiktning, det är QA, så vi ser till att kunden får det de betalar för, alltså i kvalitet. Efter en omfattande besiktning av sodapannan ger vi rekommendationen att byta ut vattenförande tuber på grund av korrosionsskador. Detta innebär ett stort och kvalificerat svetsarbete då en stor sodapanna består av mer än 200 km tuber. Parallellt med svetsentreprenörens arbete måste de nysvetsade skarvarna noga kontrolleras med hjälp av röntgen. Det rör sig om tusentals skarvar på minimal tid, så det ställs verkligen höga krav på våra operatörer. Röntgenfilmen framkallas och granskas i ett så kallat betraktningsbord, där svetsförbandet kontrolleras så att det uppfyller alla regler och krav enligt Europanorm. Det är av högsta vikt att skarvarna är korrekt genomförda för att undvika haverier som kan ge skador på människor och anläggning. Förutom kontroll av svetsskarvar genomförs även besiktning av kringutrustning som till exempel matarvattenledningar. Och med hjälp av ultraljud kan vi bedöma kvalitet och se hur materialet mår invändigt. Våra medarbetare finns med och övervakar hela projektet. Och genom kontinuerliga inspektionsrundor kontrolleras bland annat att montering skett enligt ritning. Kundkontakten är en viktig del i kedjan. Och genom tät dialog ser vi till att snabba och säkra beslut kan fattas genom hela revisionen. Vårt arbete är inte slut i och med att bruket återtas i drift, utan vi finns med för att säkerställa drifttillgängligheten och säkerheten under hela året.